Hej och hjärtligt välkomna till kanal 0410, programmet som ger dig senaste nytt om Trelleborgs FF. Två gäster här idag, precis som vanligt, bröderna Zoran och Daniel Jovanovic. Hjärtligt välkomna. Ny säsong, nya utmaningar, ganska mycket nytt folk i truppen. Första matchen spelades för inte alls så lång tid sedan Kvarnby. Batu, du var med. Ja. Du får ge din syn på matchen. Ja, det var första matchen på några månader och vi ställdes mot Kvarnby och kändes väldigt bra innan matchen. Vi hade tränat hårt ett par veckor och matchen började lite grann. Alla ville ganska mycket och men efter en stund, 10-15 minuter så började vi ändå rulla boll ganska bra och tyckte vi hade matchen de sista 30 minuterna. Spelade vi väldigt bra och rullade boll och hade tålamod. Och sen andra halvlek så blev det lite halvdant, lite byten och vi slog ner på tempot. Ledde med 3-0 efter första halvlek. Men en helt klart godkänd första match. 3-5-2. Är det något du eller ni känner er bekväma sedan tidigare med? Eller? Ja, det är ganska nytt för mig. Vi jobbar på det varje träning och nu dessa veckorna har vi lagt försvaret ganska mycket på träningar. På matchen såg det mycket bra ut tyckte jag. Men visst, vi har mycket att jobba med fortfarande, så det är bara att jobba på varje dag. Seger 4-1 och såklart skönt att börja säsongen med en vinst i alla fall. Ja, det vinner man så är man alltid nöjd. Och som sagt, det var första matchen och det brukar vara lite knackigt om man säger så första matchen. Men ja, det som jag sa, 10 minuter så var det lite halvdant och efter 10 minuter en kvart så spelade vi upp oss och vi gjorde en kanonbra första halvlek, sista 30. Zoran, du deltog inte på grund av skada. Du kan få beskriva lite hur skadeläget ser ut nu. Ja, beskriva det. Jag väntar på operation och skadan är lite konstig. Jag vet själv inte hur jag ska förklara den för er. Det är någon benhinneinflammation och blödning inne i foten. Så det är någonting som är fel som vi ska ta en liten operation. Och ja, det är så ser läget ut nu. Kan inte. Om vi förutsätter att allting går som det ska, hur lång tid kan vi förvänta oss att det tar innan du är tillbaka? Det är svårt att säga. Alltså läkaren vet själv inte om operationen hjälper. Och jag har fått tid nu. Den 19:e ska opereras. Efter det får vi se hur det blir. Kan inte säga något just nu. Vi ska göra så att vi ska låta huvudtränare Anders Grimberg beskriva bröderna och ge sin syn på deras egenskaper. Han var med och tog fram dem i IFK Malmö och nu har de alla tre återförenats i Trelleborg igen. Jag tycker de är enormt kreatörer heter det. Och de är kvicka och tekniska och spelskickliga, bra spelförståelse och de är lite bättre i sin defensiv än vad de var i yngre dagar och de har förstått att det är 50-50 spel som gäller. Det är defensiven också så inte det är bara offensivt. Anders Grimberg har följt bröderna Jovanovic utveckling under många år. Han var tränare för IFK Malmö när de slog sig in i A-truppen i mitten på 2000-talet. Daniel och Zoran tog inför säsongen 2009 steget till Allsvenskan och Trelleborgs FF. Tom Prahl beskrev bröderna som två Skånes mest talangfulla spelare. Zoran spelade en hel del redan under debutsäsongen i högsta serien. Andra säsongen som skulle bli hans riktiga genombrott på högsta nivå i Sverige hann han inte göra mer än en match innan han bröt benet på träning.
Lillebrorsan Daniel hade även hans stor otur med skador och kan han knappt visa upp sig för Trelleborgspubliken innan han tillsammans med Soran lånades ut till LB07 under 2011. I fjol var Soran tillbaka i Trelleborgs FF och han tillhörde en av lagets bästa spelare när klubben åkte ur Superettan. Daniel spelade för FC Trelleborg i division 4. Inför årets säsong i division 1 får Daniel och Soran återigen chansen att spela tillsammans. Jag hoppas såklart att det betyder en hel del. De trivs ju tillsammans. De förstår varandra såklart väldigt väl också. Och kan de tillföra den kreativiteten som de har i anfallsspelet här. Och funktionell teknik brukar man prata om. Och de gör saker och ting i väldigt hög fart. Och får de tid de matcherna som vi spelar så kommer det att bli väldigt positivt för oss. Så säger alltså Anders Grimberg om er båda. Och hur känns det att spela tillsammans igen då? Det var ett tag sedan senast. Ja, förra året var jag ju i spela i division 4 och tog ett halvdant år om man säger så, och trappa ner lite och medan Zoran fortsatte att spela här i TFF. Och visst, absolut, det är jättekul att få spela med Zoran igen, så helt klart. Om ni ska beskriva varandra då, om vi börjar med det, Zoran, om du ska beskriva Daniel, vad är hans främsta egenskap som fotbollsspelare? Det är hans snabbhet med boll och hans tillslag med bollen och fasta situationer tycker jag han är jävligt bra på. Vad tycker du om Soran? Är det... Ja, det är väl nästan samma sak. Väldigt bra spelförståelse har han och mycket bra med båda fötterna, vänster och höger. Och, ja, nästan samma egenskap om man säger så. Det är rätt mycket nytt folk i truppen, många nyförvärv. Hur tror ni det kommer gå och få ihop detta på relativt kort tid ändå framtiden? Kör igång så att säga. Ja, jag tror att det blir svårt. Alltså jag spelade i LB07 två säsonger sedan. Det var också ganska nytt och mycket bra spelare. Men man ska få till det. Alltså allting ska sitta perfekt för att man ska gå upp i en... Alltså allt ska sitta perfekt. Och jag kan tyvärr inte säga så mycket om laget, spelet och så. Men jag hoppas på det bästa och Anders och Jimmy får till det. Har ni hunnit prata om några speciella mål, några resultatmål kanske eller så här? Eller vad har ni för förväntningar i truppen på året? Är det upp direkt som gäller eller kan man acceptera och kanske ja, sätta laget? Så att säga? Ja, vi har ju pratat lite. Truppen är ju inte helt klar än. Jag hoppas och tror att det kommer in lite fler folk minst. 3-4 stycken och vad jag tycker jag absolut att vi ska ha in minst 2-3 lite mer rutinerade spelare som har varit på den här nivån och vi är ett ganska ungt lag nu och det är många som har som gör sitt första år och som A-lagsspelare och det är inte så lätt som man tror ju och så jag hoppas och tror att vi får in en 2-3 lite rutinerade spelare så ska vi absolut vara med och slåss i toppen. Ni har båda spelat i division 1 tidigare. Vad skulle ni säga är de största svårigheterna med serien? Ja, alltså det är mycket kamp. Det är mycket kriga. Det går inte, vi kan inte komma med 11 tekniska spelare. Man måste ha ett par spelare som kan gå in i dueller och eller alla ska göra det. Så alltså det är en tuff serie, det går inte. Vem som helst kan vinna, alltså alla kan vinna alla. Så man måste vara på tå varje match, kriga för varandra. Vad tror du Daniel om året, vem ser du som era främsta konkurrenter? Jag har faktiskt inte så stor koll på. Visst, man har mött de flesta ju och jag var ganska off med fotboll. Jag följde den kanske inte så mycket i division 1 förra året. Det var mer
de vanliga superettan och allsvenskan. Så kan tyvärr inte svara på vilka, men de flesta, det finns ingen lätt match i division 1. Speciellt de långa resorna, man ska åka till Karlstad och sitta i en buss eller tåg i några timmar, så ska man ut och spela, och sen samma med Trollhättan. Och det är en väldigt tuff serie, och det finns inga lätta motståndare, så jag får säga att alla lag är svåra. Intressanta synpunkter. Vi ska göra så att vi ska runda av härifrån, och vi ser väl med tillförsikt fram emot det nya året, en ny säsong, och förhoppningsvis många segrar och framgångar. Kanske ett kliv upp i Superettan med en gång. Hur som helst, stort tack för att ni tittade. Titta gärna på oss igen, och så tackar vi Sören och Daniel för att de tog sig tid att komma hit. Tack.